Det är inte
Där går de inte av. Ja, det är om de är i här och... Fasta intro. Då gör vi ingen annan som går fara. Nej! Då har vi två. Ja, det gör vi. Två plus noll. Ja, det gör vi. Lina! Han sitter. Låt han stå. Tina fram i vår.